fortfarande 23. Och jag fick ett paket utanför dörren. Helt sjukt. Jag beställde igår eftermiddag 14.45. Och nu är klockan 10.30. Jag har beställt såna här skill socks till Maximi. 4 stycken. De har varit slut i lager, de vita, hela december. Och sen så igår fick jag ett meddelande att nu är de åter i lager. Och tänkte, ja, jag kommer aldrig hinna få dem innan jul. Alltså mindre än ett dygn. Grymt imponerad, ska jag säga. Lyssna på rimmet till Maxis strumpor. På plats under gran, något du kan ha på plan. Beställ det här om dagen. Kanske levererad med jetplan. Man blir tydligen skillad av de här för att kunna göra karriär. Nya Messi är min son. I alla fall på den nivån. Okej, nu är det Filippas. Jag viskar för hon är i sitt rum. Hon ska få sån här X-brow. Sån här gel som man har på ögonbrynen för att få dem fylligare. Nu ska vi se. Hallå? Hallå? Får brynen att växa likt näsan på en häxa. Intensiv och tätt. Bara med en liten skvätt. Applicera innan du lägger dig. Vilken grej. Jag har förflyttat mig. Fan, när det bara är massa barn här hemma. Man vet inte vart man ska ta vägen och gömma sig. Jag ska visa. Kolla här. Eller är det den? Vänta. Här ska ni få se. Kolla här. Fan har han gjort? Det är så Tillios skor. Så, jag har köpt nya till honom. Nu ska vi se, vill ni höra rimmet? Okej. Inte den roligaste klappen att få. Den är i alla fall blå. Eller den, det är två. För att ge skydd till din stackars tå. Hoppas gör jag att de håller ett tag. Skoj. Jag tänker så här. Alla barn får varsitt rim till en av julklapparna. Annars så blir det liksom bara ett jäkla rimmande hela kvällen i och med att de har ett antal. Så att vem ska... Jossan, Eddie fattar ändå inget. Jossan kan få ett rim och så Danny ska bara välja vilken julklapp jag ska rimma till. Okej, två rim till. Sen slipper ni höra mig mer. Det här är till Daniella och det är ett par hörlurar. Okej. Perfekt utan sladd. Skönt med mjuk vadd. Runt öronen sitter så den bredvid inte bitter. Titta på film eller lyssna på musik, slippa höra småsyskonens skrik. Det var Dannis. Du får inte gissa och se nu. Aj, tur att den var lätt. Okej, sista då. Och det här är till Jossan och det är en nattlampa. Okej. Nu när du... Va? Ja. Nu när du ska få eget rum, skydda sig mot någon som är dum. Tror dock det blir skralt med besöken. Finns ju inga spöken. Somna till ett mysigt ljus. Dagen efter göra nya bus. Nu är jag färdig rimmad för i år. Jag funderar på att Sanna gillar rim. Så att hon kanske ska få sig ett rim. Hon också. Det får vi ta senare. För nu ska jag... Christian kom precis hem. Vi har ätit lunch. Och han körde iväg Filippa och Ludde till Rönningeby. Hon ska promenera där med hunden. Och jag och Tillio ska ta oss till centrum. Bara han och jag. Egentligen vill inte jag gå ut nu 23, men vi har två grejer att göra där.
Eller tre kanske till och med. Vi ska hämta ett paket skitsnabbt. Det är betalt och klart, det ska bara hämtas. Jag ska köpa vörtbröd färskt till ikväll. För Christian ska grillera skinkan. Vi har som tradition att vi gör det den 23. Och den här tredje grejen, jag funderar på om vi ska ta med Tilles trasiga skor och se om vi kan reklamera dem. Kan vi köpa vörtbrödet för de pengarna? Mamma, jag jobbar. Va? Oj, jag jobbar. Du jobbar, ja. Så det är planen i alla fall. Vi drar direkt när Tille kommer, tänkte jag, när Christian kommer hem. Christian sa, det tar bara 10 minuter, sen kommer jag. Har det gått 20, var är gubben? Barnen har till och med tröttnat, gått ut på balkongen för att se efter. Tänkte på det som jag sa tidigare, att Eddie fattar ändå ingenting, så han ska inte få ett rim. Och det var väl två videor sedan som jag sa också så här, Eddie fattar ändå ingenting, så han behöver inget pepparkakshus. Jag menade inte så, han fattar helt sjukt mycket, mer än vad man tror. Alltså, missförstå mig rätt, han vet, han kan helt galna grejer. Samma när jag satt och tittade på ett klipp på min telefon nyss. Och så kom det så här slinga reklam. Han bara, reklam, reklam. Han får vänta, vänta. Jag bara, ja, jag vet Eddie. Så att jag menade inte att han på något vis skulle vara dum, utan han kanske inte uppskattar ett gott rim. Så jag behöver inte rimma på hans paket. Det var mer så jag menade. Och han blev lika glad för Pippi-figurerna istället för ett pepparkakshus. Så, då har vi klargjort det. Ser ni pappa eller? Nej. Vart är han? Har han rymt? Julen. Ja. Blev det ingen jul då? Så de inte är jultomten. Är pappa jultomten? Ja. Nej. Ja. Ja. Tror du att pappa är jultomten? Ja. Nej. Ja. Jo. Det finns väl en riktig tomte? Kissa. Behöver du kissa? Ja, men gå och gör det då. Oj, vänta. Vi har varit i centrum och gjort vårt. Det var verkligen bara in, göra sitt och dra fort som fan. För det var så jäkla mycket folk. Nu tänkte jag hoppa in och ta mig en dusch. En riktig dusch. Filippa har hjälpt mig att klä in handen. Det som är lite problematiskt är att jag har ju duschat varje dag, det gör jag alltid. Men jag kan liksom bara duscha med den här handen och inte typ tvåla in mig, utan då får jag duscha lite så. Sen har duschen mellan benen så här, kila fast, och så tvåla lite så här och sen duscha så här, för att jag kan inte hålla duschen med högra handen för att jag har inte tillräckligt mycket kraft så än. Så att det ska bli intressant hur jag ska lyckas tvätta det här håret, ärligt talat. Jag vet inte. Får väl se om det blir bättre eller sämre. Oh. Två kallsupar. Oh, senare. Shit alltså. Nu ska vi se om det har hållit tätt. Sist jag opererade, det var ju på sommaren. Då hjälpte Christian mig på landet. För då var vi på landet. Och sen när jag klev ur duschen så bara... Åh jävlar, nu kom det igen. Jag hoppas det var en springa. Ja, då kunde man i alla fall fylla ett glas med vattnet som var i påsen. Nu ska vi se. Fan, det är bara riva upp, eller? Nu ska vi se. Lite fuktigt, men klart bordsänt. Jaha, är du hemma? Ja, jag måste duscha. Ja, vänta, jag ska bara säga. Maxi ska duscha. Ja, det var ju knappt att man tar på sig handduken innan man blev utkörd. Men det är väl livet. Det blev i alla fall rent. Det blev bra. Jag är nöjd. Jag står här i köket för att jag funderar på om jag ska ta mig en macka. Kanske två, kanske tre. Jag måste äta någonting. Vi har ju som tradition att den 23 alltid spelar bingolotto på kvällen.
Och Christian gör ju skinkan och sådär. Och så brukar vi ta våran första skinkmacka då typ vid första spelet kanske. Och äta middag innan. Men Filippa rider idag. Hennes riddag på ridskola är på fredagar. Och ridlektionen är slut typ 6:50. Så att det är jäkligt tajt med tid. Planen är att vi ska i alla fall få slänga i oss, hinna slänga i oss middagen innan första spelet. Och sen får vi väl ta skinkmackan. Sen ska Sanna köpa med sig skärk också som vi ska äta. Så jag vill inte äta för mycket. Men jag känner att klockan är bara 5. Och jag kommer ramla ihop om... om jag inte får i mig någonting innan middagen. Så en kopp kaffe, ett gäng mackor. Så överlever vi. Maxi har förresten varit iväg och sålt sista rycket på bingolotterna. Hans lag säljer ju och försöker samla ihop pengar. Eller försöker, de har samlat ihop pengar. De har varit jätteduktiga. Så att nu kommer han hem från det. Jultröjan är på. Det är julafton. Har ni sett? Undrar om det syns. Ja, kolla mitt finger. Helt blått. Det här fingret är typ det enda jag har någon som helst styrka i. Så det har jag fått jobba. Och i och med att jag har EDS så får jag jättelätt blåmärken. Men jag har fett ont alltså i det här fingret. Så att nu är hela handen invalid. Det är i alla fall julafton och jag tänker när den här videon kommer, då lär jag all julcontent stå er upp hit. Så att jag ska bespara er från det och önska god jul i efterskott, då blir det ju. Så ses vi i det nya året. Ha det bäst.